Hej allihopa och välkomna till ytterligare en video från mig, Lukas Gummesson. Vi har lite torka på saker att göra just nu i FIFA. Många sitter och väntar på Foot Birthday och ja, Timothy Season är ganska snart här och Elsvenskan är ju faktiskt i full gång. Så att, det är mycket som händer i svensk FIFA och jag är väldigt, väldigt taggad på precis allt som händer där. Men jag har faktiskt 300 FIFA-poäng kvar. Och som ett resultat av den här torkan över idéer så har folk börjat bry sig väldigt, väldigt, väldigt mycket om vad man får för rating i en draft. Och det finns nog ingenting som är så ointressant som det. Men vi ska ändå göra ett försök för att få så bra rating som möjligt. Och då har jag hört att den här formationen är jäkligt bra för yttrar, högt ratade. Ytterbackar är det inte. Så att vi ska försöka få så högt ratat lag som möjligt här. Och vi får ju Ryan Giggs på vänsterytten, 93 ratad. Fantastiskt. Jag har inte provat Ryan Giggs heller. Den Pierre och grym han med. Jag har spelat med honom typ 2 dras i rad nu. Han är ruggigt, ruggigt fin igen. Kan rekommendera honom. Så nu har vi nog Icardi här va. Ja, vi kör på Icardi. 91 ratad på topp. Höger ytter. Nej, det blev inget bra där inte. Hazard. Fel Hazard, men han går ändå in i laget. Och sen höger mittfältare. Kom igen nu då. Det får bli Bernadeschi. In i mittfältare då. Kom igen nu då. Men det ser lite bättre ut här i alla fall. Jag tror att vi går på Hamsik. Hamsik, mixar jag här nu. Vi får nog ändra det tror jag. Oh, kolla på Pogba. Jag tror att vi kör på Pogba. Även fast han inte är högst ratad utav dem så kör vi på honom. Kolla Maldini, mitt skuggkort. Vad bra han kommer vara, shit, herregud. Vem får han som mittbackspartner? Vi har Bonucci här, Carneval. Honom kör vi på. Och sen ute till höger på, i backlinjen så har vi Godin. Ja, vi kör Godin. Målvakt blir en silverspelare, jättekul. Men vi har en ganska bra rating, vi har 90 rating här nu. Ska vi se vad vi får här då. Ja, Ricardo Pereira, vi måste ju bara ta högsta ratingen här nu såklart. Är det Militao? Vad jobbig han är att möta den där Militao alltså. Nej, det var inte så jäkla sexigt, det där inte. Kom igen nu, vi vill ta högratade spelare, gärna en högre ytter. Och där kommer en Mbappe. En Mbappe, alltså ruggigt, ruggigt fint spelare måste man ändå säga. Kan vi få någonting där? Ja men kolla där, Griezmann. Griezmann, han blir jättebra ju. 91 ratad också där ja. Och bättre kemi, fantastiskt ju. Kom igen nu då. Vi behöver lite fler ikoner känner jag. Vi behöver fler ikoner. Inga ikoner här inte, vi har bara 3. Behöver fler, kom igen nu. Gareth Bale kommer alltså upp här. Vad intressant. Inte det vi vill ha dock. Sané-kortet är så intressant. Men Bale är ruggigt, ruggigt bra på det här spelet. Kom igen då. Vi får ta Sané här då. Där kommer Gary Lineker. Kolla på honom. Vi måste ju ta en skuggkort också. Gary Lineker kan bli kul att testa. Och sista spelaren i laget blir Messi högerytter. Vi kör på Messi. 98 ratad där faktiskt ändå. Och så... Vi kommer i alla fall få en 190 rate där tror jag. Nej, vi har inte kemin kommit på här. Vi får en dålig målvakt. Det var ju det som var lite problemet var. Vi kör på Adan. Vi får 98 i kemin lägger vi på nu. Kan vi få upp den på något sätt tro? Gareth Bale. Ja, sådär ja. Se på maken. Kolla Glenn. Kolla. 191 i alla fall. 191 fick vi. Exakt. Ingen katastrof, eller hur? Ganska, det är ett bra lag. Alltså, Gary Lineker har jag inte ens provat den. Det ska bli kul att testa. 99 pace kommer jag ha. Så att, jag tycker vi hoppar in i matchen. Skål! Vilka omamacita de är de där Juventus. Usch. Åh, herregud, vad är en kolaflaska här bakom? Hur länge den ligger här? Okej, det är ett bra lag i alla fall. Ram och Timothy Ear ser vi där. Och så är Lehmann, han är inte lika bra. Men, Vira. Han är bra, alltså. Jag vill ha hans bästa kort där. Men vi hoppar in i matchen här och första rundan i draften. Kanske den sista draften någonsin på FIFA 19. För fler FIFA points blir det nog ändå inte. Eller? Kolla Lineker då. Han har inte haft en åsikt rätt på TV på 30 år. Men
Han är bra på att springa framåt. Kolla Messi här då. Kolla Messi. Ja men kom igen Messi. Fan, Sol Campbell, det är bra jävla lirar alltså. Lojal också. Giggs, vänsterbacks Giggs. Jaha, där är din Neymar, ja. Ja, det är intressant. Giggs är vänsterback och Neymar är mittback. Kolla där då. Kolla på den, Glenn! Kolla på den! Pog! Boom! Uff. Vad snyggt det är! Uff. 1-0. Uff. Han har inte en chans, Liam. Kolla där då, Messi. Och så inlägget! Nej. Maradona av alla jäkla lirare. Kan inte någon bara säga åt honom att han har för korta shorts och måste gå och byta? Nära. Du slår in jävla hörna någon gång eller? Ja, det är klart att den kommer där ändå. Inte en jävla som är nära utav bollen. Bra slagen hörna, Nimmar. Nolla. Kolla Maldini, vilken jäkla mamacita. Alltså, kolla på Maldini Sita. Kolla på Maldini Sita. Si, oh! Maldini, vilken jäkla lirare. Herregud alltså. Rage quitta på den. Nej, det är för lätt det här spelet. Alldeles för lätt att spela. När Maldini bara stänger i 2-0. Ja, då vet han, det är kört. Det är kört, det är bara lägga ner. Lägg ner verksamhet. Ja, vi fick alltså ett 2-0 resultat här. Och om ni vill se mer ett sånt här till framtiden, så tycker jag ni ska lämna en like på den här videon och inte glömma att subscriba. Så kommer ni få mycket, mycket mer sånt här till framtiden. Så ha det så underbart bra allihop. Hej då.